är ganska bra. Jag tycker att vi styr matchen från början. Sen går vi ner i tempo lite grann i mitten perioden, men spelar bra på ledning. Är det viktigt för er som håll och som klubb att vinna den här puljen här? Ja, men det är väldigt viktigt. Det är alltid viktigt att vinna, och vi satsar hårt på den här turneringen, så att jag är glad att vi vinner gruppen, så det blir spännande att se vilka vi möter i nästa runda. Vi har vunnit turneringen 2 gånger tidigare. Har i nivået också i år till att kunna gå hela vägen? Ja, men det, jag tror att vi har en bra chans i år. Vi har ett bra lag, så att, det blir spännande att se hur fortsättningen blir. Yeah, I mean it was nice. We sustained some offensive zone time and you know had a lot of good scoring chances tonight. And I mean credit, they got 2 good goalies. I know we faced the other one in Frölunda and in Gothenburg there. And but I was pleased with our overall performance. They are a great team, and they make you pay on any defensive breakdowns. You know, in all three zones, they really pressure us hard, and we got to be ready to make quick plays with the puck and get back hard and support our D in the, you know, for our breakouts. And I thought for the most part we did that tonight. And but as you can see, the goal differential, I think it speaks for the depth and the talent level, the overall caliber of their hockey club.